Jag är kommenderad hit, så är det i det militära. Det är bara att lyda ord. Fattar du att du är på fel sida? Gå härifrån, det här är mitt jobb. Du skyddar strejkbrytarna. Vi upprätthåller ordningen. Om arbetarna, om ni sköter er, så kommer ingen till skada. Kom hem igen. Lägg ner ditt vapen och följ med mig tillbaka. Kom hem igen. Jag ber dig lyssna. Kom hem igen. Är du helt galen? Tror du att man kan gå när man vill? Göra vad helst som man önskar? Du verkar ganska som galen själv. Tror du kan komma hit igen och se folk i ögonen? Det var inte så här jag hade tänkt mig det militära. Det var inte så här jag hade tänkt mig att det skulle gå. Det var inte här jag hade trott att vi skulle hamna. Jag kunde inte veta att jag skulle vändas mot mina egna. Men nu är jag här, och vad kan jag göra åt det? Du kan komma hem, du kan bli en av oss igen. Jag kan inte. Du kanske inte vill. Gå hem nu. Kom hem igen. Ditt vapen och följ med mig tillbaka. Kom hem igen. Jag ber dig se på mig nu. Kom hem igen. Det är bäst att du går härifrån nu. Jag lyssnar inte på dig. Lägg ner ditt vapen och följ med mig. Snälla gå, ge dig iväg härifrån. Jag har redan begått ett brott som har pratat med dig. Jag ber dig se på mig nu. Ja, jag ber dig. Ger dig jag vill ha och se dig. Snälla följ med mig hem. Jag ber dig. Ge dig av härifrån. Ingen av oss kan ändra något nu. Sviken på dig.